Hörrni, ska vi ta och sjunga en sång? Ja. Då ska vi ta och sjunga en som jag tror att ni alla kan. Blinka lilla stjärna, där kan ni den? Ja. Då spelar jag lite grann så här först. Blinka lilla stjärna där, hur jag undrar var du är. Fjärran lockar du min syn, lik en diamant i skyn. Blinka lilla stjärna där, hur jag undrar var du är. Fjärran lockar du. Såg du killen som kissade på sig igår? Det var ju jag. Nej, att bara fogade. Det var ingenting. Det där lät ju riktigt fint, va? Alla sjunger nästa gång, va? Då tar vi andra versen då. Då spelar jag lite grann så här först igen. Du, alla måste sjunga. Nej, inte jag. När den sköna sol går ner, strax du kommer fram och ner, börjar klar din stilla gång, glimmar, glimmar natten lång. Blinka lilla stjärna där, hur jag undrar var du. Det tyckte jag lät väldigt fint, va? Nu ska vi sjunga många gånger. Tycker ni inte det? Va? Tycker ni inte? Jo.